Jag har 40 års erfarenhet av förändringsprocesser på företag. Det jag har kommit fram till är att hälsobiten är en av de absolut viktigaste på alla företag för att få dem att fungera bättre. Många företag som går dåligt har missat att se efter hur personalen verkligen mår och vad man kan göra för deras hälsa. Så det har vi som ett fokus idag. CHR, eller Corporate Health Responsibility, för ett företag är det är bland det viktigaste du kan göra faktiskt. Därför det ger dig en värdemätare på hur alla på företaget mår och hur det står till med företaget. Om du har gjort den här undersökningen, då vet du också vilka åtgärder du ska göra för att få medarbetarna att följa med på den resa som du har stakat ut framåt.